Ja, framsidan är ju jättesnygg. Ja. Yep. Ja, men även innehållet är bra gjort. Ja, det är ju, jag har ju lusläst den riktiga, alltså manualen. Mm-hmm. För att jag hade ett sånt evreka moment häromdagen. Det var ju någon som gick in på krigsarkivet, plockade ut SFI då, särskild flyginstruktion för Viggen. Fick det clearat att de var inte längre var hemligstämplade, för det finns en öppen del. Och sen fanns det hemligstämplade delar som hade med vapensystem, prestanda och sånt. Så den öppna delen var inga problem. Men han fick även ut de hemligstämplade delarna. Och han satte ju igång och kopierade det här och göra pdf-er av detta. Och det hamnade ju på nätet. Mm. Problemet var ju att i instruktionsboken för AJS 37, den klassificerade delen, fanns ju även robot 15 med. Och robot 15 är ju fortfarande i bruk. Så det var väldigt obra. Men du hann hit började ta del av det där. Ja, de hann ta del av det där. Och, alltså det roliga är att jag laddade ju ner alla de där när jag hittade dem när de kom ut. Liksom, sådär. Det var ju i samband med att Viggen skulle släppas. Eller sådär som... Så att han var väl där just för Hitblurs räkning, misstänker jag. Och sen har de legat på hårddiskar och försvunnit och sådär. Sen har jag laddat ner på nytt då, inför detta projektet. Och då hittade jag komplett i SFI för AJ37 från 1975. Och där då spräng kapitlet om sprängbomber. Där står det utges senare. Så det var ju lite surt. Men på min iPad hade jag sedan tidigare kvar det här AJS37-dokumentet som av någon anledning har försvunnit från hela internet. Oj. Så där hade jag information och kapitlet om sprängbomb modell 71. Oj. Förutom tossbombning, för tossbombning skulle utges senare. Och då snackar vi om en publikation från typ 99. Så jag misstänker att tossbombning var ingenting de använde speciellt ofta. Nej. Men där har ju uppenbarligen Heatblur ändå fått tag i någon form av dokumentation. För de har ju ändå med det i sin manual. Yes, men om vi börjar där vi avslutade då, dykbombning. Någon som har övat förresten sen sist? Ja, orkar faktiskt inte. Lite jag fattar ju faktiskt. Dykbombning då är ju, ja, det vet ju alla vad som är, just varför man dykbombar och sådär. Det var ju liksom det första sättet man med precision kunde bomba. Vi har ju vår gamla klassiska Saab B17, det första riktiga Saab-flygplanet var ju en dykbombare. Stuka känner väl alla igen. Mm. Och självklart kan man dykbomba med Viggen. Och då finns det ett läge på jaktattackväljaren som heter dyk. Och man kan göra detta med eller utan bromsfallskärm för övrigt. Så att det går bra vilket som. Jaktattackväljaren till dyk, skedesväljaren till nav. Bombintervall. Här är ju kortare desto bättre, för man vill ha bomberna grupperade liksom och snabbt från flygplanet. Och som vanligt så är QFE viktig. Särskilt om man då sen inte kommer gå över till ANF utan vill bomba från navläget. Så måste man ha QFE. Och även barometrisk höjd på S-it. Så här ser ett dykbombsanfall ut i profil. Vi flyger an på låg höjd. Och låg höjd är ju så lågt vi kan komma i det här fallet. Tar upp med cirka 3G. Slår över till ANF. Om vi inte redan har gjort det. Går upp, hittar målet. Går ner. Siktar.
Och det första som händer är att när vi kommer ner under 5 grader horisont, under horisontvinkeln med nosen, så kommer flygplanet försöka triangulera rätt avstånd. Och när vi fortsätter framåt så kommer även radarn att börja hänga med. Den använder en massa olika kalkylationer för att få korrelera avstånd och såna här grejer. Och det har med sidolober och sånt att göra. Men har man då ANF aktiverat så kommer den att börja mäta med radar också. Så osäkrar vi, och när vi osäkrar så ska vi ha alltså riktpunkten på målet. För när vi osäkrar så kommer den ha fryst vindberäkningar, och den kommer att börja känna efter om målet är rörelse. Vi kan alltså följa rörliga mål med vårt flygplan. Och då kommer den att ställa upp så att flygplanet, så att vi kommer att träffa framför, alltså med framförhållning. Jag har inte testat detta, men ni är fria att testa detta vid tillfälle. Det är svårt nog att hålla pricken absolut stilla, kan jag ju erkänna. Sen kommer vi och så får vi indikering att fälla, och då fäller vi, och sen så tar vi upp, gör vi en upptagning och sticker därifrån. Är det samma här, att det blir vingar på indikatorn? Yes, vi kommer till, här har vi hur hudden ser ut. Så att från början ser det ut så här, och vi håller vilken höjd vi vill. Vi hittar målet, här har vi då gått över till ANF eftersom vi ser målet med en rundring. Jag har lärt mig att den där kallas för målutpekningssymbol eller mus. Så när ni läser någonting i Viggen-litteratur om mus, då är det alltså en denna symbolen. Vi försöker, i det här fallet så utgår vi från att målet befinner sig i den här pricken, så då siktar vi på det. Kan ju vara så att målet befinner sig här borta eller här borta. Det är det som är fördelen med dykbombning, att den är, där väljer vi själva vad vi vill skjuta på. Så att vi lägger målet på pricken, eller pricken på målet. Och när vi har målet i sikte och ligger stadigt, så osäkrar vi. Jag har för mig att det var 1,5 sekund eller någonting sånt där som den behövde för att beräkna träfflösning och sånt där. Men vi håller ju osäkra, flyger stadigt och osäkra fram till att fram till fällning då. Så först så får vi den här blinkande avståndsmarkeringen. Det är 2 sekunder till fällning, eller första avfyrningssignal, eller vad de kallar det. Alltså att du kan teoretiskt sett även avfyra här och träffa. Och när vingarna fälls så är det sista 0,5 sekunder till sista avfyrningssignal. Men här är ju också precisionen som bäst. Så att vi försöker få de här vingarna, se de här vingarna innan vi trycker in. Men då har vi 0,5 sekunder på oss att trycka andra sidan. Och då håller vi in avtryckaren som vanligt tills den röda lilla lampan lyser. Och sen så får vi en styrorder som vi egentligen ska försöka följa. Men i mitt fall så tycker jag den ofta bara försvinner ner så där. Så då hinner man inte se den. Så att vad jag brukar få, det är de här stolparna istället. Det betyder att man är i riskzonen och att man måste göra en undanmanöver med maximalt G. Det verkar ju ganska viktigt med höjden här. Att ta upp tillräckligt med höjd och sen fälla runt 300 meter minst. Ja, precis. Ja, det betyder fenan, bakfenan. Den här fenan? Ja. Den här fenan innebär att du har radarhöjdmätning i det här fallet. Okej. Okay. Så att om du behöver inte sätta skedesväljaren på ANF, utan det går alldeles utmärkt att flyga med skedesväljaren på NAV. Men då får du inte den här symboliken förrän du osäkrar. Och då får du bara avståndsmätning med triangulering. Det vill säga flygplanet är här och målet är här. Och flygplanet känner till sin egen höjd och den känner till sin egen vinkel. Så då räknar den med trigonometri för att få fram avståndet. Det är ju typ, är det fjärde klass matte eller något sånt där.
Oj. Vad heter det? Men jag brukar ha problem med att få igång huden överhuvudtaget. När jag flyger själv alltså. Har du skedesväljaren på nav? Ja. Du vet att den försvinner i vissa vinklar också. Ja. Grejen är att den visar ju bara alltså den här navigationssymboliken visar ju bara så länge du flyger mot din waypoint. I vissa fall så försvinner den, och är du över eller under 5 grader i vinkel så försvinner den också. Den är lite taskig på det sättet, S-in i attackviggen. Ja, eller alltså, det är mer på de andra två sätten som jag inte får igång den överhuvudtaget. Annars så tror jag kan det. Det kan vara så att om du ska planbomba så finns det risk för att du ligger för högt. Du måste ha din höjd måste vara samma som säkerhetsavståndet på planbombning. Som vi gick igenom förut. Så att, då fattar jag. Så att om du bara har gjort ett uppdrag eller om du flyger på någon server någonstans och inte vet, då ska du testa att flyga när du flyger an mot målet, flyga på 400 meter. Och du ser också vilket avstånd, vilken höjd det är, för att de här stolparna hjälper dig. När du väl ser de här stolparna innan du går över till anfallslägret, så ska de se ut som på bilden här. Stolparna ska ligga med överkanten längs horisontlinjen, då ligger du på rätt höjd. Okej. Jag tittar faktiskt inte helt, men jag tror jag fattar, för jag håller på med näringsrika bakom min stol. För jag börjar bli lite hungrig. Så. Jag tänkte att vi ska flyga ett kort övningsuppdrag. Om, är det någon som har några frågor förresten? Tack, jag har inga. Ligger brytpunkten på målet eller där vi borde dyka förresten? Den ligger i general vicinity. Du får spana efter efter någonting att bomba. Okej, okay, så de där tjommarna med den som verkar tycka det är jättekul att spy ut en massa grön rök för att fira Greenpeace i området. Det är alltså de jag ska bomba. Ja, det är generellt där i området finns det 3 grupper med olika fordon. Okej, okay. Bomber på Greenpeace. Vad beställda? Kallade pizza. Nej, pizza är någonting bra. Pizza ska vi inte bomba. Pizza ska vi äta. Ja, sant. Men vi säger att de beställer pizza, men de får något annat. Skriper gå mot målpunkt 2. Dags för mig att misslyckas med dykbombning, därför att jag har inte dykt tillräckligt högt upp. Hur dyker man uppåt? Man behöver inte dyka så brant. Fix tar upp. Fullständiga missar, men bomberna gick iväg i alla fall. Ja. Fel utförande. Fullständigt fel utförande. Kör du gå tillbaka mot brytpunktet. Vilken vapenbälja hade vi dyk på senast? Ja, jag tror det var plan. Men, ja, det var första. Ja. Men då har jag koll på det. Jag fick tillväg mot brytpunkt 1 igen. Zonat, 10 km kvar. Kan lika gärna börja poppa lite tidigt så att vi har gott om tid att utverka the essentials här. Ja, om du är aggressiv i upptagningen, vet du, så kommer du fort upp och kan börja spana. Jo tack, jag var nog för aggressiv på upptagningen förra vändan så. Skipper går in mot målet igen. Bomber iväg!
Det var lite träffar. Bättre träffar, ja. Det var bättre än mig i alla fall. Det var bättre än min första runda, vilket är det jag bryr mig om. Jag har bränsle för tredje gången gilt, så jag går på det. Jag tror att jag kan behöva repetitionen. Men nu har jag i alla fall självsäkerheten med att veta att bomberna går av balkarna i alla fall. Du är lite stukad sen. Svar ja. Airfix, har du ens något på dina balkar? För jag kan inte se några bomber. Nej, men det är nog en sån här bugg. Ja, ja. Där. Det blir, ingen har det. Det blir så när man har unlimited. Det låter rimligt. Målfunk igen. Så. Kör och passera flygfältet. Men liksom komma in på 5 kilometer kvar. Det är det väl tidigt. Men nå, ja. Sätta targets sen kanske. Ja, hon skjuter på! Skippy går in. Dyker. Ta en titt på Skippy. Ja, ah, där står de i skogen. Bra spanat. Lite flack dykning kanske, men... Ja, det spelar ingen roll faktiskt. Det går att träffa ändå. Så länge det är under 15 grader så får, eller under 5 grader så får du i alla fall. Det var intressant, för det visste faktiskt inte jag. Jag trodde alltid att dykningens vinkel var liksom väldigt viktig i sammanhanget. Men då vet jag att jag inte behöver försöka köra liksom superduper stucka vinkel av det hela. Nej, precis. Kan man fälla ut den här reservgeneratorn och få det här ljudet också då, eller nej? Ja, precis. Du har den på din högra sida där. Reservström till. Ja, precis. Men du får inte flyga fortare än 500 km i timmen, för då går den sönder. Mm. Nej, det går nog fortare än så i dykningen. Upptagning. Okej, jag tror jag har misslyckats på ett sätt. Jag gör en loop. Är du en berg- och dalbana? Nej. Och det är just det som gör så att jag tror att jag är bra på att flyga, men visst inte. Hur okay, ligger lågt över vattnet? Förbereder... Tittar vi på vision här då? Mm. Jag kan säga att min andra tuff var mycket bättre. Och nu kommer jag in på ett idiotiskt sätt. Jag åker längs med banan. Över banan. Bombay. Snygga träffar där på punkan. Yes. Jag såg dig i backsbjägen. Så ska jag in mot skogspartiet. Ska vi landa emellan eller? Bomber iväg skogen. Du träffade skogen. Fanns ingenting där dock. Skogen skit jag. Ja, det var lite sen där, double tap. Ja, jag kom in lite för flack, tror jag. Jag ser de nya målen i alla fall. Vänta. Okej, jag kommer in igen. Så... Aha, jag hittar några mål. Bra gjort. Du blir en spaningsflygare av dig ännu. Det var för att man inte såg saker på det här avståndet som Vision fick sitt call sign, by the way. Jag har inte glömt Operation Surströmming och den där konvojen Vision. Precis som ni inte har glömt att jag en gång sköt ner en AWACS. Träffar. Träff i målet, Milsson. Kjur är på väg ut, bränslesituation är hemma vid, så